Så du har jobbat hela sommaren för att få råd med den här skrothögen. Du var slut lite bucklar och fixa lacken. Men du, det är nog inte lacken som är problemet här, kära. Problemet ligger i den här gräsklippan motorn. Problemet ligger i mamma. Ja, vars hade du tänkt att ta ny förgasare då? Men Knicke, vi kanske kan fixa den. Har du lite tejp eller? Men håll käften, grabbar. Knicke har i alla fall bil. Vad kör du? Jag har köpt farsans skiva. Ja, just det. Här är på en bil. Alltså det här, fattar ni inte killar, den här bilen kan bli helt underbar att fixa till den. Den här bilen, den kan bli grym! Snabb! Snygg! Could be grease lightning! Nej grabbar, nu kör vi igång! Wow!